Välkomna då till den nya kampanjen Operation Caucasus Control. Och den här kampanjen har en lite annan stil i och med det att medlemmar kan anmäla sig till Stavka. Så den här briefingen och våra uppgifter har tagits fram av en planeringsstab som då ska försöka vinna kriget åt oss. Hur det ska gå till har vi också en bra plan för. Det kan rent av vara den bästa planen Kaukasus har sett på mycket länge. Situationen i stort är som följer. Efter att Ukrainas regering, det här är 2014, funnits bevisligen oförmögen att uppfylla sina åtaganden till oss, det vill säga Ryssland, har Krims befolkning rest sig mot förtrycket och återigen begärt moderlandets fasta beskydd. Farsan, det vill säga president Vladimir Putin, har åter välkomnat halvön tillbaka till moderlandet. Våra planer i Svarta havet fortskrider således enligt plan. Presidenten har även beslutat att det georgiska experimentet med självbestämmande måste få ett slut och de envisas med att bjuda in våra fiender till samtal och övervägningar. Vi har redan sett hur baltstaterna under imperialistisk kärnvapenparaply tillåter sig att kaxa mot oss och vi kan ju inte låta georgierna få samma idéer. Således så kommer vi ta itu med dem. Klockan 09.00 idag, det vill säga samtidigt då uppdraget startar, på en presskonferens kommer presidenten tillsammans med de representanter för Kinas, Irans och Abkhaziens. Det är lite oroande att jag lärt mig uttala det namnet, landets namn. Att förklara Georgien återinförlivat med moderlandet. De styrkor som motsätter detta kommer terrorklassas och nedkämpas. Så ni behöver inte oroa er för att slåss mot liksom en armé eller någonting sånt. Det är bara terrorister. Sen att de terroristerna har jetplan och stridsvagnar, det behöver vi inte fästa något större vikt vid. NATO har dock redan gått ut med ett utskick om att de avser att försvara Georgien som de imperialistiska krigsälskare de är. Och vi har redan noterat om hur franska, tyska, brittiska och amerikanska styrkor görs redo för insats och kan förväntas i landet inom redan några dagar. Amerikanska och franska styrkor i Turkiet kan förväntas dyka upp snarast. Således så tänker vi inte vänta på att NATO faktiskt anländer i landet. Målet för de egna styrkorna är att nedkämpa allt motstånd och säkra de fyra flygfälten som ligger närmast kusten. Om vi kan isolera Georgien så kommer vi ha all tid i världen att sedan utföra de reformer som krävs för att säkra landets lojalitet som en självstyrande del av moderlandet. Iranska och kinesiska styrkor har redan anmält sig till denna gemensamma fredsframtvingande operation i protest mot NATOs imperialism. Vi ska säkra freden i Kaukasus till varje pris. Våra styrkor har fördelen av initiativ och vi kommer använda detta för att anfalla över gränsen och vid kusten. Det strategiska målet i närtid är att nå staden Senaki som är en flaskhals för vägar mot både Puti, Batumi, Kubuleti och Kutaisi. För att genomföra detta kommer tre kompanier rycka över gränsen ner mot Senaki understödda av en luftvärnspluton och två artilleriplutoner. Dessa kommer att ha understöd av Frogfoots och Falkrams. Våra egna flottenheter är till sjöss. Både våra robotbåtar, vår Moskva ytstridsgrupp och den kinesiska amfibiegruppen. För att underlätta deras operationer kommer precisionsanfall genomföras mot georgiska kustrobotbatterier samt den georgiska flottan. Samtidigt kommer även anfall riktas mot georgiskt luftvärn samt georgiskt artilleri. Vår avsikt är att ligga i en fördelaktig position inför operationer mot städerna Poti och Batumi för att beröva NATO hamnar de behöver för att landsätta trupper samt säkra Senaki för eget bruk. Om vi kan hindra NATO från att förstärka det georgiska försvaret i ett tidigt skede kommer våra egna markstyrkor vara i en avsevärt mycket bättre position framöver. Slutligen avser vi också utnyttja oss av artiga georgiska medborgare som väljer att stå upp mot förtryck och imperialism. Dessa behöver material och stöd från vår sida och det är därför viktigt att uppdrag som ger dem vad de behöver lyckas. Och slutligen, utan spaning, ingen aning. Om ni ser någonting som ni inte sett i briefingen, rapportera in det efter uppdraget så att Stavka kan ta det i hänsyn tills nästa uppdrag.
Sokol Flight har en relativt kort briefing. De kommer att flyga längs några brytpunkter. Först är brytpunkt 1 för att plocka upp manpads åt artiga georgiska medborgare som har sett ljuset och anslutit till oss. Egentligen så är det här givetvis GRU Spetsnaz, men det behöver ingen annan veta. Sen så ska materialet levereras till brytpunkt 2 precis över gränsen. Våra specialsoldater har också nyttig information som kan komma till användning i framtiden, och den informationen måste omedelbart föras till Sukhumi flygplats brytpunkt 3 för att digitaliseras och skickas till Moskva. Efter det kommer Sokol återvända till sin FARP. Sokol kommer ligga på samma radiokanal som Sandstorm, det vill säga 240, och Sandstorm är också den designerade driven, så att säga. De kommer att vara de som Sokol kan ropa på hjälp ifall det skulle behövas. Inte för att vi tror det, men man vet aldrig. Här har vi alltså en karta över Sokols flygväg. Förhoppningsvis har Sokol redan studerat kartan. Utmärkt. Thunderflight flyger JF-17. Vårt uppgift är att nedkämpa luftvärnsradar nära Puti och Batumi. Jag och Biscuit kommer att avdelas för målet vid Puti. Double Tap och Sugar kommer slå ut målet vid Batumi. När radarstationerna är utslagna så rapporteras detta till attackförbanden så att de kan gå in utan att oroa sig för SAMs. Sekundärt mål för Thunderflight är att hjälpa attackplanen i sin roll, antingen med spaning eller med egna anfall mot tillfälliga måltavlor. Alternativt understödja Sokol eller Sandstorm efter behov. Och det här kommer då ta sig formen i att åtminstone jag kommer gå upp och hjälpa Sandstorm med att lasra mål åt dem. Resten av Thunder får hjälpa till med det om de vill, eller så kan de ägna sig åt fri jakt med sina GBU-bomber. Radiokanal 260, presets ser ni där. Så IF-17 skriver man alltid in presets. Gagarin och Litvjak Flight flyger Su-27. Och de har samma uppdrag i angränsande sektorer. Deras mål är efter att Thunderflight har nedkämpat luftvärnsradarna att anfalla de georgiska luftvärns- och kustrobotbatterierna i angivna målområden. Gagarin kommer anfalla Poti. Litvjak kommer anfalla Batumi. När kustrobot- och luftvärnsmålen är nedkämpade så kan övrig militära mål i området med fördel anfallas med de vapen ni har kvar. Och här har vi då flygrutten för Thunder och Su-27:orna då. Så det är inga större frågor på den punkten. Här har vi också spaningsfoto över just Poti hamn. Vi har mekaniserat infanteri, vi har kustrobot och luftvärn. När det kommer till spaningsfotot över Batumi hamn så är det aningen gammalt. Georgiska flottan har redan löpt ut och befinner sig till sjöss. Egna styrkor kommer förhoppningsvis hantera dem i inledningsskedet. Luftvärnet är som sagt en SA-11 och just här i Batumi ligger de dessutom väldigt nära varandra. Slutligen då Sandstorm Flight. Sandstorms flight mål är att punktbekämpa artilleri nära staden Seni. Enbart raketpjäserna som är ett stort hot mot egna styrkor som passerar floden behöver nedkämpas. Understödsapparaten kan slås ut vid ett senare tillfälle. Pjäserna är bevakade ska det stå, av motoriserade automatkanoner monterade på lastbilar, och därför är anfall från hög höjd att rekommendera. Vid behov kan Thunderflight markera målet med laser för precisionsbekämpning. Det sekundära målet är att nedkämpa flygplan nära gränstrakterna samt hålla georgiska styrkor borta från Sokol. Då egna allierade och fientliga flygplan opererar i målområdet krävs noggrann IFF innan de skjuter på flygplan. Abkhazien opererar L-39, MI-8 och Su-25 i området. Det är oklart vad georgierna har, men på närliggande Snacki flygbas finns Su-25, Mi-24 och UH-1.
Egna styrkor kommer patrullera gränsen med SUR 5T och MiG 29C och understödja operationerna. Och det var då briefingen. Yes. Hoppas att den inte blev allt för långrandig. Yes, då sticker Fander iväg då. Vi börjar med att tacka. Låt dig taxa först. Det behöver inte vara Jupiter Beavers. Och ni taxar åt vänster. Mother, detta är Spounder. Vi har nedkämpat upp den ställningen vid Cody. Kan du relaya detta till Flankers? Mycket bra. Spounder Flight kommer återvända till Cody för omladdning och påskning av bränsle. Thank you.
försök sitta in det på luftvärnsfordon. Jag hör. Bara håller på ner och kämpa luftvärnet. Korrigering, det var inte luftvärn, det var raketartilleri som avfyrade. Det var inte luftvärn, det var raketartilleri som avfyrade. Fanta har skapat bränder på det där fältet, så det är lite lättare för er att se. Att den var parkeringen där nere, så verkar några av ryssarna ha gått lite hårt på vodkan redan, och några av iranierna också. Och Shooter är National Watch Theater.